ska du göra en hel omvändning här. Okej. Okej. I'm a dead man skating. I'm a dead man skating. Ta inte i, mannen. Snälla, mannen. Kör. Hamza Aftoni här. I förra avsnittet så såg ni mig pröva på boxning. Det var helt okej. Men idag, jag ska pröva på ishockey. Och jag har aldrig gjort det i hela mitt liv. Jag har aldrig stått på skridskor. Och nu vet man säger break a leg. Jag tror jag kommer break two legs idag. Men önskar mig lycka till och följ med på min resa. Förresten, likea och prenumerera på den här kanalen genast innan ni följer, okej? Okay? Nu är jag Ängelholm utanför Catena Arena och i förra avsnittet fick jag hjälp av Sven Fornling när det kommer till boxning. Och idag är det ishockey som gäller och till min hjälp har jag bröderna Bibic. Jag hoppas hitta dem här någonstans. Jag vet inte var vi ska mötas så jag bara... Vi bara går. Hey! Tjena Hamza! Läget Allent. Det är bra. Nej, inte så kul! Fan! Vi måste ha det Bibic Brothers. Det här är Allen och Almen Bibic. Bröderna har spelat 350 SHL-matcher för Leksand, Rögle och Linköping. Läget? Det är bra, det är bra. Ja. Allen, Almen. Allen, Almen. Våra föräldrar hade dålig fantasi. Nej, eller bra, lata föräldrar bara. Vad kan jag förvänta mig? Du kan förvänta dig att ha jäkligt kul. Du ska lära dig åka skridskor. Vi kommer vara ganska tuffa mot dig. Vi kommer utmana dig, men... Vi kommer träna på detaljer. Ja. Jag menar, du vet, byta i hockey till... Byta i hockey måste gå fort, liksom. Så du måste kunna hoppa över, hoppa ut och de bitarna. Så att, ja. Men först måste jag pissa. Det var vad vi gör. Bra. Det är rätt, va? Min första gång i ett hockeyomklädningsrum. Jag har på mig underställ, jag har på mig suspensoaren. Kameramannen kommer göra några... När jag tar på mig. Men ni får hjälpa mig. Okej, nu kör vi. Kom igen. Kom igen. Damaskhållare. Maskhållare? Damask. Bror, jag är tjock. Glöm inte det. Nej då, vi får tejpa. Det här är vanligt förekommande i hockey. Så. Hårt, hårt. Så att det blir som en jävla... Jag är på något annat också, tror mig. Lugn. Så. Damaskerna är på. Hur många grabbar krävs det för att få på Hamza? Jag tror inte att vi kommer få... Vi kör andra hållet. Nu ska du knyta dem. Börjar man komma ner. Det är som att jag håller på att styrka mina fötter. Vet du var du sitter nu? Nej. Det här är utvisningsbåset. Jag sitter här bekvämt. Hur lång tid får jag på mig? Du ska ut nu. Nu. Oh shit! Ja, nu, vi tar en varsin arm. Ja. Tar vi här. Så. Grabbar, det här, alltså... Bra. Så. Bro, hej, kom. Okej, stötta dig vid sargen. Okej. Om jag knuffar dig då, så att du får känna på. Ej, ta mig in med sargen. Ja, vi knuffar dig ditåt. Vill du vila lite? Ska vi sätta dig på en stol och köra runt dig? Snälla! Okej. Okay. Snälla! Ej! Ja, gå inte båda två nu! Ja, vi ska bara hämta stolen. Vänta. Ja, stanna här, bro! Jag önskar att det här var på flip! Sådär, Hamza. Varsågod och sitt. Får du ta... Håll i här. Ja. Sådär, ja. Där har vi det. Skedar. Fast vi kommer inte kunna... Hur fan har vi tänkt att vi ska... Vad händer nu? Tanken är att vi ska få vila lite. Bror, svettas ni? Sådär. Om vi svettas, ja.
Nej. Ja, alltså det droppar svett från mitt panna. Utmaning 1 avklarad. Jag står på isen. Eller inte just nu, men jag har stått på isen. Vi har tänkt om lite. Ja. Yeah. Få med fotlederna, knälederna. Bra, ja. Hitta flowet. Jättebra. Höger, höger, höger. Japp, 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 japp. Ah, hämta stolen, nej. Snabbt, vänster, vänster. Hämta stolen, kom igen, ta fart. Ta fart. Hansa, stolen väntar här. Stolen väntar här. Bra. Det här ska ni filma i slow motion, Ellen. Då kör vi, kom igen nu. Japp. Och hej och då kör vi. Bra, så. Mycket lättare. Ja, jag känner också det. Han var explosiv. Så, kom igen. Japp. Ska du göra en hel omvändning här. Okej. Omvändning här. Okej. Okej, det är så det känns. Mitt tips, lägg dig på mage, upp på knäna. Lägg dig. Där ja. Så, upp. Bra, där, och så ja. Snabbt upp. Japp. Vänta, vänta. Här är press, här är press. De har ju hunnit göra typ 10 mål nu. Om han hade varit en hockeyspelare. Ja, bra. Och så tar du runt konen här nu. Så. Ja, ja. Kom igen, kom igen. Du har stolen där. Stolen är där. Vattenflaskan är där. Vattnet är där. Du har en jättefin fallteknik. Vattnet är där. Så du har ingenting att vara rädd för? Stolen. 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 Knäna. Stolen. Med hjälp av klubban. Ser du stolen framför dig? Walla, jag drömmer om stolen. Nej. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Åh, oh, shit, bror! Grabbar, jag visar ändå på vinnarmentalitet. Jag ser det. Det är inte många som tar sig upp från liggande. Säg du för att vara snäll? Nej. Jag tar de små vinsterna. Bra, jättebra. Jag tar de små vinsterna. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, this is me, I'm still on it, cause you all wanna be loved, yeah, you all wanna be loved, by a champion. En central grej i hockey, det är byten. Det är inte som i fotboll att du kan stå liksom och sen så... Sen är det nog. Så när jag kommer, då hoppar Allen in. När Allen är färdig, vem hoppar då in? Kung Fu Panda. Precis, Kung Fu Panda. Man hoppar över där Allen hoppar in. Så, du ska över sargen och tillbaka. Du byter med dig själv. Grabbar, nu off camera. Alltså, finns det risk att jag landar på mitt huvud här? Nej. Ja. Men vänta. Jag ska bara bedöma höjden. Ja. Där, upp. Okej. Okay. Byte! Byte! Oh. Utåk nu! Utan klubba! Ja. Ja! Det måste liksom ut. Och sen ska du komma tillbaka till byte och då ska Almen hoppa in, okej? Okay? Bro, säg byte, säg byte. Ja, byte! Byte! Japp. Ha! Du måste röra över, Hamza. Snabbt, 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 snabbt. Här. Hoppa snabbt. In, hoppa nu, in, hoppa in, hoppa in, hoppa in. Aggressivt. Du bara vräka in dig. Du kan... Ah! Japp! Snyggt. Oh. Det här kan gå fortare, tror jag. Byte! Kör! Ja, tillbaka, tillbaka. Snyggt. Riktig panda. Mannen. Tre stycken puckar. Ja. Tre vattenflaskor. Yes. Träffar du en av flaskorna. Ja. Så behöver du inte bli tacklad utav mig. Annars okay. Så får du en tacklad utav mig. Så får du prova. Måste jag stå upp? Ja. Kan jag inte vara på knäna? Nej. Du bara skjuta iväg pucken och träffa flaskorna. Har du aldrig skjutit en puck i mitt liv? Får jag testa en gång? Nej. Absolut inte.
Jag skiter i er. Nej, ni sa nej till test! Ni sa nej till testet! Jag var ju på väg hit med pucken, det här var ett test. Ni sa nej till testet! Fubik. Stopp. Ni alla vet att de har träffat. Är du med? Är du redo? Ja! Det räknas inte. Vänta, det där gills inte. Vänta. Reglerna är att det måste gå först. Vänta. Du kan inte träffa den genom att den studsar bak. Alltså, den ska träffa den härifrån, okej? Okay? Jag har träffat två gånger. Nej. Nej. Det blir en... Var? Det finns inte. Jag säpar inte, skiter i. Nu ska du bli tacklad. I'm a dead man skating. I'm a dead man skating. Så här kommer det ungefär se ut. Ta inte i mannen, snälla mannen. Kör. Gick du bra? Jag började med att inte ens kunna kliva ut till pingvinen, eller vad ni kallar den för. Till att jag restade mig upp själv. Till att jag faktiskt träffade. Ni vägrade erkänna den. Men jag ser det som en vinst. Jag personligen trodde att det skulle trilla minst 10 gånger. Men om vi nu får se den här videon sen, så tror jag kanske 4. 5? Ja, något sånt. Ja. 4-5 gånger. Och jag trillade graciöst. Och jag ska inte ljuga. Den sista smällen du levererar. Jag har större respekt för er sport nu. Helt ärligt, från skala 1-10, hur hårt gick du in? 2. På riktigt, 2. Damn. Jag trodde det var verkligen knockout. Alltså, du knockar mig. Men det var 2. Tack för det. Bro, se vad det var 2. Kids, don't try this at home. The sound consumes, get the ill style and this shit go boom, bang, like boomerang slang when we come back, every man, every woman hype on the track. Nu är det 125 pannor som ska upp här. Okej. Det är lite gött ändå, va? Nej, det gör ont i... Ja, men... Det är som är så sjukt nice att vara coach. Man kan liksom säga egentligen vad som helst.